Jo, Figaro, han hjälper grev Alma Viva. Han är förälskad i Rosina här nere. Hon lever under förmyndarskap hos Bartolo. Först klär ju greven ut sig till Lindoro, den fattiga studenten. Men Figaro föreslår sen att greven klär ut sig till full soldat för att få kontakt med Rosina. Då kommer de på att greven ska klä ut sig till Don Alonso, så ska han då kunna ta sig in till Rosina. Och hur slutar det då? Det sker lite fler grejer. Det slutar lyckligt.